Hej allihopa, välkomna till Gör det själv instruktioner. Idag har vi en ny video och jag ska visa er hur man gör de här coola pappersbehållarna. Som ni kan ha på skrivbordet eller vad ni vill och ha lite allt möjligt i. Väldigt enkelt att göra och jättesnyggt. Då ska jag visa er hur man gör. Vi tar ett vanligt ritpapper. Och ni behöver även en sax. Nu ska vi börja med att vika det så att det blir en exakt kvadrat. Och det gör ni genom att göra så här. Ni viker över bara hörnet mot kanten. På det här sättet så får vi en perfekt kvadrat och sen så klipper vi bara av den här remsan som har blivit över här. Sådär, nu är vi även klara med saxen så ni kan lägga undan den. Och nu ser det ut så här. Vika över åt andra hållet så här. Och det här gör vi bara för att få det här korset så att vi ska se vad mitten är. Sen så ska vi vika in samtliga hörn, ett i taget, mot mitten så här. Och tänk på att vara så noggrann som möjligt. För då blir det bäst resultat. Om ni vet hur man gör en pappersloppa så är det här exakt samma princip. Ni kanske känner igen det. Sådär. När vi har gjort det så vänder vi på pappret. Och sen ska vi göra samma sak här. Som ni ser har vi mitten där. Och sen så viker vi in varje hörn mot mitten. Och nu är pappret lite tjockare så tänk på att dra med fingret ordentligt på kanten så att det blir en skarp kant. Sådär. Nu är det färdigt, vi ska bara få till själva formen. Och det gör vi genom att först vika den på mitten så här. Och sen så gör vi likadant åt andra hållet. Och sen så sticker vi in fingrarna här för att liksom öppna upp de här flikarna som har blivit. Och nu så som ni ser så har det blivit en pappersloppa. Så det är precis samma princip, men vi ska inte ha den till det. Sådär, nu är det bara att vända upp och ner på den så står den upp själv som ni ser. Och vi är färdiga med våran papperscontainer. Den är färdig att använda så det är bara att ha i vad ni vill i den här. Jag tänkte demonstrera här med lite pärlor. Nu har jag gjort två stycken till. Jag tänkte att jag skulle visa lite olika idéer på vad man kan ha i. Som ni ser så var det jätteenkelt och jag tycker att det här blev jättehäftigt. Tack så mycket för att ni kollade. Lämna gärna en kommentar. Ge mig en tummen upp. Dela videon med era kompisar och gå in och prenumerera på min kanal så får ni reda på först av alla när vi har kommit ut med en ny video. Tack så mycket för idag. Vi ses igen nästa gång. Hej då!